Tack för det. Då har jag några frågor. Spännande. Ja, jag undrar, Jimmy Åkesson, år 2010, det är ett tag sedan, då skrev du en debattartikel i Aftonbladet att ökningen av antalet muslimer är det största utländska hotet mot Sverige sedan andra världskriget. Vidhåller du den åsikten? För det första var det 2009. För andra så skrev jag inte så. Ja, det stod det fel där jag såg klippet. Men okej. Jag skrev inte så heller, så att du får gärna omformulera frågan. Ja, jag läste det väldigt, väldigt noga. Och... Ja, då får du läsa en gång till. Ja, det där är ju skitsnack. Nej, det är det inte. Däremot har ni på Aftonbladet håller på att skitsnacka om den där artikeln. Okej, vi släpper den. Jag kan leda i bevis på annat sätt. Ja, det kan jag göra. Men jag släpper den eftersom ord står mot ord. Och jag eftersom du hade fel här. Och alla kan ju googla så kan man se vad det står. Ja, absolut. Varsågoda och googla. Och jag beklagar om det var 2009 istället för 2010. Ja, det kan kvitta, men det är tacksam. Nej, det gör inte det, eftersom du tar